igen när han släpper bollen till Crespo. Sebastian Ring ser att Garcic kommer och Nordin Garcic gör 2-1. Örebro har vänt på matchen. Och Nordin Garcic prickskjuter in 2-1 från distans. Jag undrar om han sträcker sig i samband med det här. Det var ett långt Örebro-anfall. Örebro dröjde sig kvar i straffområdet. Och sen kom Garcic. Och med någon sorts yttersida trycker han in den bollen. Och är han inte på den, Peter Larsson? Ja, det ser nästan så ut. Garcic med skottet. Och hälsar.